Vi ska gå in på nästa föreläsare här, nästa punkt. Och då kommer vi in lite på ohälsa. Sverige är ju ett av de länder som har högst barnafödande i västvärlden. Vi har hög utbildningsnivå och vi har, som ministern också sa, hög grad yrkesverksamma kvinnor. Alltså vi har ju en av de absolut minsta skillnaderna i arbetskraftsdeltagande mellan kvinnor och män i världen, skulle jag säga. Men som vi såg så är det ju också kvinnor som är hemma mest obetalt ändå, arbetar mest deltid. Vi såg att deltidsarbetande bland kvinnor låg runt 30% medan för männen ungefär 10%. Vi har också höga sjuktal bland kvinnor som har fått barn. Och det vi frågar oss inför det här passet är då, vad får det för konsekvenser på olika sätt? De här reserverade månaderna, har de på något sätt minskat ohälsan eller har de ökat ohälsan? Kan vi bli sjuka av jämställdhet eller ojämställdhet helt enkelt? Så jag säger välkommen upp här på scenen till Erika Lindahl som är filosofidoktor på Institutet för arbetsmarknads- och utbildningspolitisk utvärdering. Lämpligen kan man kalla dem för IFAU. Ja. Välkommen! Tack så mycket! Tack. Ska vi se, hur gör jag för att få fram mina bilder? Grön framåt här. Förhoppningsvis. Ja. Kanske riktar där. Så. Ja, okej, titta. Nej, nu flög allting fram där. Då gör vi, provar vi en gång till. Där hade vi den, ja. Ja, jag ska prata om familj, arbete och könsskillnader på arbetsmarknaden. Vi har ju hört här av andra talare här på morgonen att det här med familj, att det händer någonting då, att kvinnor och män hanterar det här med föräldraskapet olika och att det får konsekvenser på när vi tittar på arbetsmarknadsutfall. Och jag hade tänkt lägga upp den här presentationen så att jag tänkte utgå ifrån så de skillnader som finns i arbetsmarknadsutfall mellan kvinnor och män och sen försöka utifrån forskningsresultat förklara så långt som den forskning som jag känner till och har varit delvis delaktig i hur vi kan förklara den helt enkelt. Jag kommer också prata lite grann om föräldraförsäkringen och institutioners roll och just de här senaste reformerna som har skett och vad det har lett till. För att sätta det här med skillnader i arbetsmarknadsutfall i ett perspektiv så tänkte jag börja med att visa en figur på löneutvecklingen. Vi skiljer här på ekonomer ofta på lön och totala arbetsinkomster. Lön är den ersättning vi får på arbetsmarknaden av en given tidsinsats. Och det speglar ju då vad kvinnor och män får för ersättning på arbetsmarknaden. Om vi då tittar på hur det har sett ut utvecklingen över tid och mellan några länder. Vi har två anglosaxiska länder här, USA och Storbritannien. Och så har vi Sverige och Danmark. De blågröna linjen är de två anglosaxiska och den röda orangea är två länder i Norden, Sverige och Danmark. Och det här från 1980 och framåt. Och här ser vi att på 80-talet hade vi, och det har vi könslönegapet här i procent på den vertikala axeln. Och vi ser att på 80-talet så minskade faktiskt det här lönegapet ganska så rejält från 35% till 25% på bara 10 år. Och sen, den här utvecklingen har fortsatt i de anglosaxiska länderna men stagnerade under 90-talet och har nu ser ut att konvergera mot en nivå på ungefär 15-20%. En nivå där Sverige och Danmark med en generös och aktiv politik på det här området har legat konstant ganska länge. Det har alltså inte hänt så mycket mer i Sverige och Danmark i den här tidshorisonten. Det ser också ut som om att både USA och Storbritannien närmar sig vår nivå och att den håller på att bita sig fast där, kan man tänka. Vad är det då som har hänt? Ja, den här snabba utvecklingen på 80-talet handlade mycket om dels att fler kvinnor utbildade sig, men framförallt att fler kvinnor började att förvärvsarbeta. För den här lönen är ju baserad på de som är på arbetsmarknaden. Och det här är alltså en utveckling som skedde tidigare i de nordiska länderna. Men det som är intressant i den här tycker jag är just den här stagnationen som vi ser. Och om man då ska vara lite grov här, vad bestämmer en persons lön? Ja, det är ju framförallt tre saker. Utbildning, arbetslivserfarenhet och något som jag kallar här diskriminering.
Om vi tittar då på utbildning som jag hört tidigare här, så är ju kvinnor idag generellt mer utbildade, och det har de varit ganska länge. 60% kvinnor och 40% män går på högskolan i Sverige idag. Och som sagt, där har det inte hänt jättemycket under den här tiden. Vi har en viss skillnad, en stor skillnad i vilka yrken kvinnor och män väljer. Vi har en väldigt könssegregerad arbetsmarknad i Sverige jämfört med många länder också. Så där har vi en skillnad, men inte i utbildningsnivå. Tittar vi på arbetslivserfarenhet, så ser vi att kvinnor har, man mäter mitt i livet, betydligt lägre arbetslivserfarenhet. Och då kan vi bara konstatera från SCB här att kvinnor arbetar 5,2 timmar mindre per vecka. Och det här har ju olika orsaker. Det är dels ofrivilliga deltidsarbete, det vill säga att man jobbar i en sektor där det är en väldigt stark deltidsnorm. Det finns inte möjlighet till ett heltidsarbete. Men det är en annan stor anledning också att kvinnor väljer att arbeta deltid för att ta hand om barn, med stöd av föräldraledighetslagen som ger rätt att arbeta deltid när man har barn i förskoleålder. Eller upp till 8 års ålder. Vi har också så att kvinnor är betydligt mer sjukfrånvarande, framförallt mammor. Och det här påverkar naturligtvis också arbetslivserfarenheten till slut när vi tittar på lön. Diskriminering. Ja, man skiljer på som preferensbaserad diskriminering. Det vill säga om en arbetsgivare har all information om en kvinna och en man, föredrar hen då en man. Ja, den typen av diskriminering kan nog förekomma, men jag tror i det här sammanhanget att den är ganska så liten. Däremot finns det något som vi i nationalekonomin pratar om, statistisk diskriminering. Det vill säga att så länge som väldigt många kvinnor arbetar mer deltid för att ta hand om barn, så har man förväntan på kvinnor att de ska göra det. Och då blir det rationellt för arbetsgivaren att förväntar sig det också av en ung kvinna och en ung man, och därför kanske man ändå i huvudet också satsar mer på mannen. Vad jag ska prata nu här framförallt om är ju hur mycket av det här som kan förklaras av just effekten av barn eller av familjebildning. Och det är ju just då, vad vi gör då är att vi tittar på hur kvinnor och män ändrar sitt beteende i och med att de har fått barn jämfört med innan. Så att det här med utbildning, att kvinnor har mer högre utbildning idag och att de i och för sig då också då väljer andra typer av karriärer, får vi inte med i den här, utan vi pratar om den effekt som uppkommer just i och med barn. Och vi ska försöka landa i hur stor del av det här totala könslöshetsgapet som vi kan förklara av just barn. Och då är det en figur, vi har sett liknande figurer här tidigare, och jag tycker den här är väldigt illustrativ ändå. Den här är från en rapport som vi släppte för några år sedan, 2013. Så många har nog sett den här eller i andra sammanhang liknande figurer. Men vad man ser, det här är råa data. Och här ser man ju att innan barn så har vi ett gap här. Och det beror ju till stor del på att män är äldre än kvinnor. Och om vi justerar för ålder i den här figuren så får vi i stort sett bort den stora skillnaden i inkomster, eller totala inkomster från förvärvsarbete. Men sen har vi det här jättehoppet då när barnet kommer som är nollan här och det här åren efter då. Och det här har vi totalinkomsten på den vertikala axeln. Och den, då kvinnor kommer aldrig kapp. Och det här, om vi kvantifierar det här och skattar en modell, så är det en ökning på 30 procentenheter. Inkomstgapet 15 år efter barn, alltså mellan mammor och pappa i 45 års ålder, så tjänar män, kvinnorna 60% skillnad totalt. Än mer på sätt och vis intressant är det om man tittar på lön. Och då är det alltså heltidsekvivalenta månadslöner vi tittar på här. Och då är den här ersättningen per timme som jag initialt började med också. Och då ser vi återigen att vi har en skillnad som kan bero på just den här åldersskillnaden, för det här är råa data. Men vi ser att efter barnet här, och då är de här linjerna parallella. Om man utan barn så skulle man kunna tänka sig att de fortsatte så parallellt. Om man tittar på matchade par, de som väljer att skaffa ett barn tillsammans där mannen då är äldre. Men sen är det intressant att de här två kurvorna här, figurerna, har olika lutning. Och det är just det där med deltidsarbetet under lång tid som till slut leder till mindre arbetslivserfarenhet och därmed lägre lön. Och det är den här då som gör att det är svårt att komma ifrån det där när man under många år under småbarnsåren har jobbat deltid, att komma i fatt helt enkelt. Men vad gör mammorna? Jo, jag har varit inne en del på det här då, men vi vet ju att de arbetar mer deltid.
Och som jag nämnde tidigare, det är den här föräldraledighetslagen framförallt som ger rätt till det. Och det här, tror jag, här är Sverige ganska unikt jämfört med många andra länder. Att vi har rättigheten att arbeta deltid under så pass lång tid som upp till barnet är 8 år gammal. Och det tror jag gör att man kan hålla fast vid de här traditionella könsrollerna utan egentligen riskera så mycket, utan att, med rättigheten att ha arbetet i kvar. Vi vet också att mammor, om man tittar på sådana här kurvor före och efter barn, i lägre grad blir befordrade. Och vi vet också att de själva väljer mer familjevänliga, så att säga, arbetsplatser. Man väljer bort ifrån den här arbetsplatsen där man ser att löneutvecklingen är mer, går mer uppåt. Och en annan viktig grej som händer också är att de använder sjukförsäkringen mer. Om vi då gör samma sak som jag gjorde det här med löner och inkomster och följer par som får sitt första barn tillsammans före och efter det här första barnet, precis som tidigare, så ser vi att innan är det inte särskilt stor skillnad mellan, mellan kvinnor och män. Men när de får barn, skillnaden mellan mamma och pappor, då efter barn så fördubblar mammor i genomsnitt sjukfrånvaron. Då pratar vi om sjukfrånvaro som man får, när man får ersättning från Försäkringskassan, så det är inte de här förkylningarna i samband med när man har förskolbarn drabbas många mammor av små förkylningar, så, utan det här är alltså som längre än den här perioden som arbetsgivaren betalar de 2 första veckorna, så att det är som Försäkringskassan ersätter. Och här ser vi alltså en fördubbling bland mammor jämfört med pappor, och framförallt den biter sig fast, den är kvar ända upp till 15 år efter första barnet, så här sker det någonting. Är det här då bara ett svenskt fenomen? Är det bara svenska mammor som det ser ut här i Sverige? Ja, den här bilden tycker jag är intressant, för att här tittar vi återigen på utvecklingen från 80-talet fram till 2008 i den här figuren, och vi jämför olika länder i Europa. Och här ser vi då att här är sjukfrånvaro, och i den här figuren har jag samma länder, men här har vi förvärvsarbetare, alltså sysselsättningsgraden. Hur många kvinnor, hur stor andel av kvinnorna som deltar i arbetslivet, som förvärvsarbetar, och därifrån 1980-talet. Och här ser vi att de nordiska länderna, där har kvinnor betydligt över nollan här, den här svarta linjen här, så är det alltså att kvinnorna är mer sjukfrånvarande än män, och då ligger de nordiska länderna i topp. Och det är samma länder som här borta också ligger i topp, det vill säga i de länder där kvinnor förvärvsarbetar och har gjort under lång tid. Och vi tittar på ett sånt land som den röda här, det är Tyskland. Där hade vi länge så att tyska kvinnor var mindre sjukfrånvarande än tyska män. Och då ska man också känna till att i Tyskland så förvärvsarbetade inte mammor framför allt, utan väldigt många högutbildade mammor slutade arbeta på 80-talet, arbetade inte när de hade barn, småbarn hemma. Men i Tyskland sker också en utveckling att fler och fler mammor förvärvsarbetar, och vi har också sett då att sjukfrånvaronivån där börjar närma sig den i många andra länder. Så vi ser en konvergens, precis som vi gjorde i lönegapet här när vi tittar på sjukfrånvaro. Så det är alltså inte bara ett svenskt fenomen, och det ser ut som om många länder konvergerar till den nivå vi har i Sverige. Varför använder mammor då sjukförsäkringen mer? Ja, om man tittar på den här litteraturen om sjukförsäkring i sig, så finns det en stor litteratur som visar att ekonomiska incitament spelar roll. Det vill säga det här med beslutet att vara sjukfrånvarande kan påverkas av om ersättningsnivån ändras till exempel. Vår tolkning av det är att det här är inte antingen eller, utan det är naturligtvis en bedömning som beror på omständigheterna om man använder sjukförsäkringen eller inte. Det vet vi. Vi vet också att mammor gör mer hushållsarbete efter familjebildning. De här två i kombination gör att jämfört med innan barn, så när mammor och pappor ska kombinera förvärvsarbete och familjeliv, och mamman har ett större ansvar för hemsysslorna eller ansvaret hemma. Det handlar nog inte bara om sysslor, utan vad man har i huvudet, så att säga, vad som är viktigt. Så blir det relativt viktigare för mamman arbetet hemma än vad det är för pappan. Så att det blir en skillnad där som uppkommer just då, vilket gör att tröskeln för att använda sjukförsäkringen faktiskt blir lägre för mammor. Och man kan också uttrycka det så som att mammor har starkare drivkrafter att vårda sin hälsa. För vi har ju inte pratat om vilken absolut nivå på sjukfrånvaro som är den optimala i någon bemärkelse. Utan man kan också uttrycka det som att mammor investerar mer i sin hälsa. Om inte
mamman fungerar bra, då är det inte bara så att vi förlorar arbetsinkomst, det fungerar inte hemma heller. Men vi ser inte heller när vi tittar på hälsoutfall att mammor är inte sjukare i den meningen att de hamnar inte oftare på sjukhus om vi tittar som i inläggningsregistret före och efter barn på lång sikt. Vi kan ju naturligtvis se att de ökar i och med första barnet, men inte på lång sikt. Och vi vet ju att kvinnor lever längre, så det är svårt att prata om en ren hälsoförsämring på det sättet. Just den här skillnaden som uppkommer med barn alltså. En annan viktig aspekt som jag också inte får glömma, det är ju det här med möjligheterna att jobba med, alltså det är påfrestande att förvärvsarbeta och ha små barn. Dels alla förkylningar som kan leda till långdragna komplikationer, och där kan det ju vara också olika förutsättningar mellan kvinnor och män hur man kan hantera det här i arbetslivet. Olika flexibilitet som kvinnor och män möter, och det är någonting som vi borde forska mer om och försöker att göra också. Okej, jag började med att säga att vi skulle säga hur stor del av det här totala inkomstgapet och lönegapet, alltså inkomst, totala förvärvsinkomstgapet och lönegapet, som vi kan förklara av just barn. Alltså inte tvärtom, utan att det är just barn som har skapat det här. Och då har jag med medförfattare i en uppsats som vi har kommit fram till att man måste göra lite antaganden då, men ungefär 50%, drygt 50% av det totala inkomstgap som vi ser kan direkt härledas till barn. Alltså uppdelning och skilda beteende som föräldrar, mammor och pappa agerar olika efter första barnet. En dansk studie, en forskare från Danmark och England, har visat att tittat på det här i Danmark över tid. Och då tittar de på lönegapet. Och de menar att så mycket som 80% idag av lönegapet kan förklaras är just en direkt effekt av just den här som vi kallar barneffekten. Och de säger också att den här effekten av barn har ökat i relativ betydelse över tid. Det vill säga andra faktorer som jag inledningsvis började med här har fått relativt mindre betydelse. Så att det här blir alltså allt viktigare över tid att fokusera på om vi ska komma till rätta med löneskillnaderna på arbetsmarknaden. Okej, och då kommer den här pudens kärna. Vad beror det här då på? Varför agerar de så olika? Ja, där har vi några resultat i alla fall. Att den som tjänar minst i ett par tar ut mest föräldrapenning. Och det betyder alltså att ekonomiska incitament på hushållsnivå spelar naturligtvis roll. Och här kan man ju gå ett steg längre. Att det spelar ju också roll vem vi skaffar barn med. Många högutbildade kvinnor väljer ju att leva tillsammans med en annan högutbildad man. Och då blir det ju hennes relativa position i hushållet som spelar roll och som för och ligger till grund för de här besluten, vem som ska göra vad. Och ett inte obetydligt problem i sammanhanget är ju det faktum att män i genomsnitt är 2 år äldre än kvinnor. Och det här är någonting som också har legat förvånansvärt konstant över tid. Trots att vi har haft så mycket andra förändringar så ligger det väldigt konstant. Så det är en svår nöt att knäcka. Vi har också pratat om statistisk diskriminering, och man kan också se det i en vidare bemärkelse i den meningen att det är starka normer och förväntningar på mig, alltså könsroller som vi gärna vill leva upp till och som är svårt att gå ifrån för både kvinnor och män. Och när det gäller då normer så tycker jag den här som jag har lånat från samma uppsats som jag refererade till i början har den här danska författaren Henrik Kleven med medfattare. Och de har utnyttjat en sån här undersökning om attityder från flera länder. Den här är från 2002 och de har i samma länder som tidigare, USA, Storbritannien, Danmark och Sverige. Och de har helt enkelt frågat om kvinnor med barn ska förvärvsarbeta. Och kvinnor utan barn, det är den första histogrammet här uppe, längst upp till vänster. Och då ser vi att de här olika blått är då USA och Sverige är den gula här. Och då ser vi att i alla länder så tycker man att kvinnor ska arbeta heltid. 80% tycker det. Över 80%, framförallt i Sverige. Kvinnor utan barn ska naturligtvis förvärvsarbeta, det är självklart. Kvinnor med barn i skolåldern, ja, då är de högsta staplarna under work part-time, arbeta deltid. Och vad som är intressant här är att det här mönstret är ganska likt mellan de här länderna. Trots att vi är så stolta över våran föräldraförsäkring, hur långt vi har kommit med jämställdheten i Sverige och Danmark, får vi väl också räkna till nordiska välfärdsmodellen där vi pratar mycket om att vi har kommit långt med de här frågorna. Men när man mäter en sån här fråga så ser det väldigt likt ut, tycker jag, mellan olika länder. Om vi sen går till
kvinnor med barn i skolåldern så är det fortfarande så att 60%, lite olika variationer i olika länder, tycker att kvinnor ska arbeta deltid. Men sen när barnen har lämnat hemmet, ja då ska kvinnor arbeta heltid igen. Med den här över livscykeln, det här mönstret, så kommer vi ju inte ha samma löner när vi är i 50-årsåldern. Och därmed inte samma pension. Så att vad jag vill säga med det här är att normer är verkligen starka och att de inte är så skiljer sig inte jättemycket länder emellan. Okej, regler och föräldraförsäkringen då? Vi har ju ändå gjort väldigt mycket ansträngningar för att minska lönegapet och skillnaden på arbetsmarknaden. Och som jag varit inne på tidigare så tror jag att föräldraledighetslagen som ger den här rätten till deltid är väldigt viktig. Och inte minst om man tittar på effekterna av pappamånaderna. Pappamånaderna har tveklöst ökat pappornas uttag av föräldrapenningdagar. Men om man tittar, en ambition med den här var ju just att kvinnorna då skulle istället börja arbeta mer. Och det finns, jag har inte hittat någon studie som verkligen kunnat visa att mammorna faktiskt har börjat arbeta mer när papporna har tagit ut mer föräldrapenningdagar. Det här är någonting som jag vet att Aris kommer prata mer om sen. Men en orsak till det är att vi vet att mammor är hemma väldigt mycket obetalt. Och det tror jag beror på den här rätten att jobba deltid och vara föräldraledig med arbetet i behåll. Så att om man vill skruva på någonting så tror jag man ska verkligen göra någonting som blir lite mer skarpt för föräldrarna. Och det finns ett, nu har vi pratat om kostnaden av barn och effekten på av arbetsinkomsterna blir låga. Vi har också, om man tittar bland kvinnor med hög utbildning och som satsar mycket på sin karriär. Därmed har vi i de nordiska länderna ett anmärkningsvärt glastak. Det är få kvinnor som når de högsta positionerna i Sverige. Och det där har man väl inte med hjälp av data egentligen kunnat hitta, helt kunna förklara. Men en någonting som förekommer, som har skrivits en del om, det är just det här fenomenet med statistisk diskriminering. Det vill säga att stor del av kvinnorna både är sjukfrånvarande och arbetar deltid. Så att det är många arbetsgivare förväntar sig inte att man kan... Att man så att säga, har inte en kvinna i tanke för de allra högsta positionerna. Men många tror att den här statistiska diskrimineringen kan spela roll. Det finns också visst empiriskt stöd för det. Men det är naturligtvis väldigt svårt att studera ett sånt här typ av fenomen. Men resonemanget känns övertygande, tycker jag. Vi har också sett i en studie från 2003 och som också har gjorts om med senare år, 2014, av Peter Skogman Torsio och några amerikanska forskare, där man har sett att föräldraledigheten, lönebestraffningen av föräldraledighet och vård av sjukt barn är mycket starkare för män än för kvinnor. Vilket man då kunde se, en förklaring är just den här statistiska diskrimineringen. Man förväntar sig att kvinnor ska vara föräldraledigheter. Så att föräldraledigheten i sig ger inte bestraffning, den är inbakad. Medan för män som avviker då från normen så ser man en större bestraffning, så att säga, i den menar att det är en sämre löneutveckling senare. Och det här är ju, jag ska säga att det tyder på det här. Det här är ju naturligtvis väldigt svårt att mäta precis. Så slutsatser då? Ja, det här med barn kan förklara en stor del av lönegapet. Och det jag tror att det är mycket där man måste börja för att, som vi såg i den danska studien i Danmark åtminstone, jag tror att det är likadant i Sverige, så har den fått en relativt ökad betydelse över tid. Den som tjänar mest inom par arbetar också mest, och den som har bäst förväntad inkomstutveckling och löneutveckling är den som förvärvsarbetar mest. Och då spelar det ju roll hur vi matchar med varandra i parbildningen, ser ut, hur den fungerar. Och naturligtvis normer som jag varit inne på tidigare. Och att det här med att föräldraledighetslagen uppmuntrar till deltidsarbete. Och så det här statistisk diskriminering som jag pratade om tidigare då, det kan vara en förklaring till det glastak som nordiska kvinnor möter. Tack, det var vad jag hade tänkt och prata om. Tack. Mycket intressant. En fråga som verkligen är aktuell. Jag tänkte vi skulle börja med att titta på om vi har fått några frågor från någon som har smsat in frågor. Och
Ja, den första frågan lyder då: kvinnor blir fattigare och sjukare av att skaffa barn. Hur kan vi ändra på detta? Jag vet inte om jag har något bra svar där. Om du har något att tillägga den frågan. Föräldraledighetslagen, sa du? Ja, vi slutar i en av våra svenska rapporter med en sån här lite klämkäck rapport att det här med tid med barnen, det är ju någonting som naturligtvis också är värt väldigt mycket. Och pengar kan man ju transferera inom familjen, men det kan man ju inte med tid med barnen. Så det borde vara... pappor borde förhandla mer om att få tillbringa tid med barnen helt enkelt och vara hemma. Det är där nyckeln ligger, så att säga. Ja, jag, om man kan komma till rätta med det så skulle... Den här effekten av barn är ju just i grund och botten, precis just det. Ja, sen har vi en fråga som är så här. Uttaget av föräldrapenning är ett kvinnomonopol. Kvinnorna vill inte heller ha ett jämställt uttag. Med påstående en fråga. Men visst kan det väl vara så också att man inte vill lämna ifrån sig dagar? Absolut. Absolut. Så att det är ju inte bara så... Nej, absolut. Nej. Absolut. Sen just det här som du tog upp, som jag tänkte kommentera också. Vi har ju sett det också när vi har gjort undersökningar från Försäkringskassan, att i de par föräldrapar där kvinnan tjänar mest, så är det fortfarande hon som tar ut flest föräldrapenningdagar. Och i de där mannen tjänar mest så är det ja, då fast det hon inte, också som tar ut flest föräldrapenning. Ja, fast det är inte skrivet i ristat i sten på det sättet att när vi tittar på de här paren så är det 20% av paren där kvinnan faktiskt har en bättre förväntad inkomst och löneutveckling. Och där ser vi också att effekten av barn är mindre för kvinnan än för mannen. Mm. Ungefär 20% av alla par. Så att det är inte så att det måste vara. Nej, så att det finns ju undantag. Men det är just den här förväntade utvecklingen som får styra, som vi kan se är så betydelsefull. Mm. Men om du skulle få göra ett medskick så här, till vi har ju många intressanta aktörer här idag. Till exempel har vi ju utredningen här och så. Vad är det föräldraledighetslagen du tänker som är? Ja, det är ett sånt medskick som jag tror är viktigt och betydelsefull här. Mm, jag tror just att man inte ser en så stor arbetsutbudseffekt av de här pappamånaderna när det gäller mammor. Reformer i framtiden, ekonomiska incitament. Vi såg att jämställdhetsbonusen inte fungerade riktigt. Sådana typer av reformer. Ja, den var ju inte helt lätt att förstå sig hur man skulle hantera den. Och den kom inte på en gång och sådär. Så att det införd på ett annat sätt kanske den får kanske, en annan effekt. Ja. Det vet jag inte. Ja. Det var de frågor vi hade. Vi ska tacka dig också med en bok faktiskt. Som av en slump heter Swedish Dads. Och tack för att du ville komma. Tack så mycket. Tack. Ja, Niklas. Då ska vi strax bryta för lunch. Och det innebär att vi kommer återuppta sändningarna igen klockan 1. Så då är det bra om ni alla här är på plats vid den tidpunkten så att vi kan dra igång då som tänkt. Ja, vi kommer dra de praktiska arrangemangen för lunchen efter sändningen, men vi tackar de som har följt oss på webben då och på återseende klockan 13.